Nu börjar det i allra högsta grad närma sig julafton. Och någon gång i början av kalendern så snackade jag om att jag skulle springa en mil till julafton. Jag tror inte riktigt att det blev så, va? Men jag har gett mig ut nu på en liten motionsrunda dagarna innan julafton. Och ni hör att jag andas lite tungt. Jag värmer upp nu med lite snabbgång. Så ska jag jogga en runda i alla fall, så det känns. Min kropp är lite lättare, så det börjar vara lite enklare i alla fall. Vi får väl se. Okej. Jag sprang upp för den beryktade kullen. Berget. Som jag kallade den sist. Och och jag blev ungefär lika andfådd som när jag gick upp för den i september. Så det är väl framgång. Om något. Backträning, alltså det är respekt. Killen som joggade upp här framför mig så helt obrydd ut. Det får väl vara mitt mål inför sommaren istället. Men jag joggade upp på backen. Nej. Den där milen, den känner jag mig nog skyldig att uppdatera innan sommaren istället, om jag klarar den. Det har blivit en del annan träningsformer att pröva på här under hösten. Det är inte så mycket som jag hade hoppats. Lite som förväntat kanske. Vi ska inte köra den huvudsakliga utvärderingen idag. Det tar vi på julafton. Jag skulle bara ut och känna lite på min kropp om jag lyckades springa någonstans. Eller att röra på benen lite snabbare än gångfart. Vi tar en sväng till, det får i alla fall bli en 3 km då. Annars så skäms jag. Den där blåjackade galningen som sprang upp för backen på andra hållet innan. Jag mötte honom nu igen, han var upp på väg upp. På denna sidan istället. Och så började det regna nu också såklart. Det blev väl ungefär 2,5 km. Tror jag. Inte löpning hela vägen. Som jag nog inte trodde heller att det skulle bli. Det var jäkligt vad det imma igen här. Jag förväntade mig kanske inte att jag skulle åka. Jag kände nu att jag har nu pannbenet ändå. Till det. Och muskulaturen i benen är inte helt förtvinad. Tack vare att jag har rört rätt mycket på mig. Men konditionen, den har jag kvar en bit. Och det är väl den jag måste jobba på här under våren. Som sagt, jag får väl uppdatera under våren hur det går. Ska vi revidera den här milen då till juli istället. Istället för julen så tar vi den i juli. En mil joggandes. Någon sprint tänker man inte. Jag tänker mig kanske en timme då. Va? Milen på en timme. Kan väl vara rimligt med min konditionsnivå. Så innan vi immar igen helt och hållet. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Så får ni ha det riktigt gött. Släng en like. Kommentera. Om ni förväntar er att jag skulle springa en mil idag. Så ses vi igen. Ha det gött. Bye.